Nina Nordling heter jag och är founder och CEO för ett startupbolag som heter High Heaven. Och jag kan inte säga att jag är expert på särskilt mycket inom området tech och digital och så. Så därför tänkte jag prata om vad jag har lärt mig under tiden som jag har drivit det här bolaget. Och lite grann sådär, vad man inte ska göra. För det har jag i alla fall lärt mig. High Heaven är en digital meetup för tjejer inom action och extremsport över hela världen. Och här finns det ju massa paralleller förstås till techbranschen, därför att det är ungefär samma könsfördelning inom action och extremsport. Men det håller liksom inom techbranschen på att förändras. Och det vill vi hjälpa till med. Vi vill vara med och pusha den utvecklingen. Och vi tror att det behövs mötesplatser, vi vet att det behövs mötesplatser. Och det är vad vi skapar med High Heaven. Jag drog igång det här bolaget för 2 år sedan lite drygt. 2012 startade jag bolaget. Och jag gjorde verkligen allt bakvänt. Det är mitt första bolag. Jag har aldrig varit företagare innan. Jag har ingen universitetsutbildning. Jag har faktiskt jobbat inom neuropsykiatri. Så det är helt annorlunda område än det här. Men jag började bli ganska irriterad över att man inte förstod kvinnor som målgrupp på marknaden. Jag som kund blev aldrig förstådd. Jag var inte uppmärksammad, jag var inte omhändertagen, utan allting var otroligt mansfokuserat. Trots det vi vet om den här målgruppen. Så jag började med planering av det här och fastnade verkligen. We did not keep it simple. Vi gjorde extensiva affärsplaner. Vi pratade med Almi och vi pratade med en massa såna här fantastiska aktörer som tipsade om oss om allt vi behövde ha. Vi behövde liksom ha stora kalkyler, vi behövde ha marknadsresearch, vi behövde ha en massa saker som tog otroligt lång tid att som ny entreprenör hålla på med. Och idag så är jag lite irriterad över att ingen bara dängde mig The Lean Startup boken i huvudet och gav mig en business model canvas istället. För att ska man inte söka till Venture Cup som är en affärsplanstävling, nej, då behöver man heller inte ha en 12-sidig jättefancy affärsplan innan man ens har en affär. Det är liksom helt bakvänt. Så att jag fastnade liksom i det här stadiet av planering och av överdrivet liksom mätande på saker som jag lika bra hade kunnat testa in real life. Så. Och mycket av det berodde också på att jag var väldigt rädd för att göra fel. Alltså jag vågade inte lita på vad jag egentligen visste. Utan jag lydde blint en massa råd då från olika aktörer och coacher och inkubatorer och sådär då. Och jag har säkert lagt ett halvår på att skapa en massa fina dokument. Som jag inte har haft särskilt mycket nytta av. Den här första affärsplanen jag gjorde med hjälp av Venture Cup-boken, den sa Nyföretagarcentrum till mig att den behöver du ha när du ska gå söka finansiering hos banken. Och det är tokigt av flera anledningar. Dels därför att banker inte investerar i startups. De lånar inte ut pengar till startups. Så att det blir väldigt konstiga möten där jag som ny så här, jättepepp entreprenör kom ner på banken och bara så här, hej, jag har en jättebra affärsidé. Jag tänkte låna lite pengar. Och de var jättetålmodiga och lyssnade på mig och sådär. Men liksom förklarade ju snällt då att fast vi jobbar inte riktigt så. Jaha, det hade inte jag förstått. Alltså det var nytt för mig. Jag trodde man kunde låna pengar till liksom, vad som helst. Sådär. Nu är det ute. Jag tänkte säga, säg inte det till någon. Men nu finns det liksom på film att jag inte hade koll på det. Så att det är det första jag skulle säga att man ska undvika. Fastna inte i planering och i liksom att lägga tid på all den här researchen och att liksom man ska kunna allt och vara klar med allt redan innan man kommer ut på marknaden med en produkt eller tjänst. Så behöver det inte vara. Nästa sak. I did not have a great team. Det tog lång tid för mig att förstå att jag inte kunde göra det här själv. Jag tänkte så här, men vem vill göra det här med mig? Nej, men det där är lika bra, det där gör jag själv. Men det där kan jag göra själv och det där kan jag göra själv.
istället för att teama upp med människor som delade samma intresse som jag men hade andra sets of skills. Och jag har säkert lagt ett halvår på att bara slösa tid på att försöka göra saker själv som jag inte kan och som jag inte är intresserad av. Och det är helt omöjligt som entreprenör att sköta alla delar i sitt bolag. Det går inte. Det går inte att bygga ett bolag på det sättet. Man behöver bra folk. Och sen står det också längst ner här, listening to all good advice is bad advice. Och det är verkligen sant. Alltså det är skitbra att vara nyfiken, det är jättebra att fråga folk om råd, men herregud, var lite selektiv. Lyssna inte på allt, för jag lyssnade på allt och det blev liksom totalt förvirrat. Det blev jättejobbigt och jag fick också en väldigt hög andel dåliga råd helt enkelt. Så välj vilka råd ni lyssnar på och prata med dem som verkligen, verkligen kan. Idag så är vi ett team i bolaget. Det är jag och min co-founder Katja Möller som är fantastiskt duktig. Vi är inte bra på samma saker, men vi delar en gemensam vision och vi delar en gemensam passion för socialt entreprenörskap och att förändra världen med vår affärsidé. Och det är helt fantastiskt. Vi har också gjort en crowdfunding equity-runda. Så att vi har med oss 79 helt grymma investerare från hela världen. Några som hjälper oss ur den gruppen också med konkreta arbetsuppgifter. Och strategiskt arbete också. Så att försök inte att streta på själv. Para ihop dig med någon som är intresserad av ungefär samma saker, av ungefär samma område. Och liksom, det behöver inte vara mapped out från början. Det är i alla fall en process, så det kommer i alla fall att komma. Ni behöver inte ha liksom svaret på att ja, men så här ska det vara, och så här ska det se ut, och så här är liksom organisationsstrukturen. Så, hallå, vi är två pers just nu. Liksom, släpp det. Och det här är ett absolut big no-no. Fastna inte i jakten på pengar. Herregud, jag har lagt säkert ett års tid på att delta i tävlingar. Affärsplanstävlingar, affärsidétävlingar, innovationstävlingar. Och sökt så otroligt mycket bidrag, stöttning, inkubatorer. Alltså det har tagit bort från min kärnverksamhet. Det är tid som jag hade kunnat vara där ute och tjänat pengar istället för att leta pengar. Så alltså, visst, det är fantastiskt med alla program som finns. Och är det någonting som man känner spot on, det här är vi, det här är precis det vi ska göra. Det här är någonting som verkligen skulle kunna ge värde till vår verksamhet. Absolut, sök. Men gör inte som jag och sitt och sök pengar liksom halva din arbetsdag. För det, ja, det är så otroligt sällan som man får finansiering på det sättet. Det andra som jag skäms lite över att säga, det är att jag jättetidigt trodde att jag skulle bli en sån här superentreprenör som fick liksom funding sådär direkt. VC-kapital till och med kanske. Det lät ju bra. Det lät ju häftigt. Sådär, någon annans pengar in i bolaget. Skitspännande. Och det var folk som sa till mig, sådär, men alltså hårda pengar, extern finansiering, det är inte alltid smart. Det är inte alltid bra och dessutom är det en väldigt liten andel som faktiskt får det och som faktiskt attraherar den typen av kapital. Och är man ny som entreprenör och har en idé som är oprövad så gör man faktiskt smartare i att lägga energin som det tar att leta pengar på att faktiskt bygga sin affär och bygga sin affärsidé. Ja, jag sprang iväg på så här fantastiska evenemang. Jag fick jättemycket hjälp av Connect Öst. Och det var fantastiskt. Det var en jättebra process. Jag lärde mig skitmycket. Men jag stod och presenterade det här caset för hur många investerare som helst. Utan att egentligen så där ha koll på läget. Vi var i en jättelång due diligence-process. Vi var erbjudna pengar. Och det slutade med att vi backade ur. För att vi insåg att ja, det här är inte rätt pengar för oss. Det här är inte smarta pengar. Det här är inte rätt partners att samarbeta med. Och hade vi tagit in de där pengarna, då hade vi suttit fast idag. Totalt. Och det var inte helt lätt att som liksom rookie-entreprenör bli erbjuden en massa pengar och jobba för det i ett halvår och sen backa. Men det är det smartaste vi har gjort. Det är
ja, det är det bästa vi har gjort. Istället har vi tittat på andra saker. Vi gjorde ju den här crowdfunding-kampanjen och det har varit fantastiskt för våran del. Dels för att det blir ett proof of concept och dels för att vi får in en massa engagerade människor som faktiskt hjälper oss på rätt väg. Det är inte mycket pengar vi har fått in. Men det är en bit på vägen. Och pengar är liksom ingenting man vältrar sig i så här när man drar igång någonting nytt. Pengar är alltid ett problem. Det är alltid en issue. Och Katja som sagt har gått in som co-founder i bolaget och det har ju också hjälpt jättemycket. Det är inte heller jättemycket pengar, men det är fantastiskt att kunna dela sin affärsidé med någon. Det går liksom tre gånger så fort när man är i en process tillsammans med andra som när man är ensam. Och Family, Friends and Fools, FFF. Liksom, har man den möjligheten, har man någon i sitt nätverk, någon nära som kan gå in och hjälpa till? Absolut, det är jättebra. Men ja, jag vet inte. Jag fick höra av en investerare på en sån här träff. Nej men, är det bara en halv miljon, en miljon du behöver? Kan du inte låna det av mamma och pappa? Och jag blev så här, mamma och pappa? Nej, det är liksom inte den världen jag kommer ifrån. Det är inte den bakgrunden jag har. Så att, fantastiskt om man kan göra det. Så såg det inte ut för mig. Däremot har många av mina familjemedlemmar eller släktingar och vänner och bekanta gått in och investerat i crowdfunding-kampanjen. Och det är ju fantastiskt. Det ger också mig en otrolig press. Jag måste ju liksom verkligen bevisa för dem att det funkar. Det blir lite jobbigt att mötas sådär på ICA annars. Om man inte gör det man ska. Så. Men det allra bästa är förstås att skaffa kunder. Och göra det fort. Det är egentligen det som ska vara huvudfokuset. Det har inte vi gjort. Vi har gått alldeles bakvänt. Men vi jobbar på det. Vi är liksom på väg långsamt tillbaka fram till rätt början. Och det här är väl ja, det sista jag vill prata om. Men det som har varit min absoluta fiende under hela den här processen. Jag har varit så otroligt rädd för att släppa en produkt som inte är good enough, en tjänst som inte är good enough, att jag inte ska vara good enough. Och det tror jag är någonting som alla entreprenörer är tvungna att fejsa. Man är tvungen att lära sig coacha sig själv, för man är ganska ensam. Och det är ju det här, alltså man är under en otrolig stress hela tiden. Man är inne i en massa personliga processer, man lär sig massor, man liksom är otroligt splittrad. Man ska försöka bära alla de här olika hattarna och liksom avgöra hela tiden vad som är liksom fokus. Och där finns det ett problem tror jag med den här bilden av startup-entreprenören som någon slags superstjärna som liksom, orkar jobba så här 20 timmar om dygnet och sover på kontoret. Och, ja, men ni vet den här bilden, alltså, den är bara bullshit. Varför skulle man vilja göra det? Varför skulle man tycka att det var någonting att liksom sträva efter? Det är ju fan masochism, det är självplågeri. Varför ska man göra det? Man ska få ett liv också. Så att för mig har det handlat jättemycket om att faktiskt kunna säga nej, men vet du, nu har jag jobbat 10 timmar idag. Nu räcker det. Eller idag är jag inte på topp. Nu har jag jobbat 6 timmar. Nu går jag hem. Nu släpper jag det här. Men det är nästan lite fult att säga. För att man ska liksom ha den här attityden av att vara så här odödlig och självsäker i alla lägen och sådär. Men det är man ju oftast inte. Man är lite galen som man gör ändå. Men, ja. Så det är väl egentligen det största misstaget jag har gjort har varit att jag har varit så otroligt rädd för att misslyckas. Istället för att acceptera faktumet att ja, många företag går inte som det var tänkt från början. Många företag börjar med en affärsidé och blir någonting helt annat i slutändan. Och många startups läggs ner. Det betyder inte att jag är dålig. Det betyder inte att idén var dålig. Det betyder bara att det är väldigt, väldigt svårt att lyckas. Så att ja, det var lite om våran resa och vad vi har gjort. Ni får jättegärna mejla mig på nina@highheaven.com om ni har någonting ni vill fråga om eller någonting ni vill rekommendera mig. Eller prata med mig på Twitter @highheaven.com. Det är också vår Skype-adress om ni vill prata mer och boka ett möte. Annars tycker jag att ni ska gå in på highheaven.com och signa in i er mejladress. Vi lovar att inte spamma.
Men vi skickar en invite när sajten går live i september. Ja, och connecta gärna med mig om ni vill fråga någonting efteråt. Tack!